Tack vare dig där borta kändes det lite som att vara i Italien. Men jag vill inte vara i Italien. Jag är glad att det är inte ett tomat i ansiktet. Som ju också är i Italien. Tack. Mer av sånt här. Kanske inte blir det. Nåväl. Jag var väldigt blyg som barn. Kanske svårt att förstå med tanke på det yrke jag som valde, men detta är sant. Jag öppnade i stort sett inte munnen förrän i andra klass på skolavslutningen, men då händer grejen. Aulan var full, mer än 1000 personer, på Norrtätraskolan, hemma i Sandviken, på bruket. Rektorn hade precis avslutat med att säga: ja, om ingen annan har något mer att tillägga så vill jag önska alla ett trevligt jullov. Då räckte jag handen. Jag tyckte det var den tråkigaste skolavslutningen jag någonsin varit med om. Det var ingen musik. Inte ett skit. Ja, det är sant. Jag kliver helt rätt upp på scen. Det är mitt stark och klar röst. Jag skulle vilja framföra ett stycke som heter Herr Peder, han gångar sig i kammaren in. Han kammar och krusar sitt år. Det hade mamma lärt mig hemma. 19 verser lång. Jag sjöng varenda jädra vers. De tre sista verserna var riktigt snuskiga. De vill jag verkligen få med. Det här tog... Okej, är ni beredda? 12 minuter. Man kan gå på ett jävla gympass på 12 minuter, för det är helt mycket. 12 minuter sjöng jag nonstop. Publiken satt fullkomligt i chock. Jag hade tänkt att fortsätta den här traditionen. Nej, det blir 2 verser. Inte 19 denna gång. Jag är glad om jag kommer ihåg en. Jag tycker också om att lägga in extra nummer. Det är så tråkigt att ha extra nummer sist. Då får vi träffa vid hemse på tv. Jag lägger in ett nu. Har någonting emot som går ut? Det var vågat.